Ja, det var stora nyheten var ju att Janne Andersson förlänger kontraktet med förbundet 2022, gäller numera över VM-kvalet, och det var väl på ett sätt logiskt att förbundet och han samtalade kring det hela. Det var det, speciellt med tanke på hur bra det gick här i VM, och det är väl helt rätt att göra klart det redan nu och bygga vidare på det fina som har varit här. Så är det, och Janne Andersson sa att han inte hade lyssnat på eventuella andra samtal. Han ville väl inte riktigt i detalj gå in på om det hade varit. Det vore ju konstigt om han inte var intressant för andra med tanke på hur bra det gick och med tanke på det spelarmaterial, eller hur? Verkligen, det tycker jag. Han vill inte riktigt svara på din fråga heller om hur mycket han höjde lönen heller. Svävande svar. Ja, svävande svar. Där var det ju så att han deklarerade 2017 för närmare 3 miljoner kronor, och eller om det var upp mot 4 miljoner kronor faktiskt. Vi hade den uppgiften under VM, så att han är ju välbetald. Å andra sidan, med tanke på VM-premierna man spelade in, så är det inte mer än rätt att han ska ha bra betalt, eller hur? Helt klart. Kanske en dubbling. Ja, vi får se vad... De brukar hålla på det. Annars var det ju tre nya namn som kom in. Ola Toivonen var den enda som föll ifrån, och så gjorde man truppen lite större, och så tog man in då de tre namn som det spekulerats i, åtminstone offensivt. Robin Quaison, Ken Seema och Sam Larsson. Det är Robin Quaison då ersätter Ola Toivonen i anfallet, och där han även tog in då Sam Larsson och Ken Seema, liknande spelartyper och egentligen spelar på samma position, så det blir väldigt test att se vem av dem som står sig bäst kanske, och det är konkurrens mellan de två helt klart. Så är det, och intressant att han faktiskt flyttade upp startspelaren på mittfältet, Viktor Claesson, plötsligt nu stod som anfallare, och man pratade om att han har spelat lite släpande anfallare både i Elfsborg och i Krasnodar. Och hur, om man tänker sig en annan variant helt enkelt på spelarna, det återstår ju att se, men det är ju ändå en signal där man öppnar liksom. Ja, men lite grann så, med tanke på att han tar in Sam Larsson och Ken Seema som är yttermittfältare precis som Viktor Claesson, så kan det väl tänkas att han vill se Viktor Claesson som anfallare istället för Toivonen med Marcus Berg, och att han vill testa Ken Seema och Sam Larsson i de här matcherna. Och man tog ju ut en ovanligt stor trupp, 25 spelare, man brukar vara 23 spelare, och det är väl lite för att man just vill testa. Jag tror att det är ju i och för sig logiskt som han själv säger, att de som var bra nog att vara med i VM för 6-7 veckor sedan är ju naturligtvis bra nu också. Med tanke på att det har hänt rätt lite, ligasäsongen har precis gått igång, få som gjort avtryck. Men han lovade ju att om liksom det gällde att prestera, det var inget som var givet de här 2 åren att det var samma gäng. Men det har vi hört förut på något sätt. Jo, så är det lite grann väl att man har hört det förut, och det är klart att Granqvist spelar ju superettan, men det spelar nog ingen roll att han gör det med tanke på hur viktig han har varit för landslaget, hur bra han kommer vi nog se så länge han tackar ja liksom och sådär, så visst lite enkelt svar av Janne kanske. Ja, han kan ju knappast säga på något annat sätt. Det är ju som sagt en träningsmatch mot Österrike som börjar nästa torsdag, och därefter är det Turkiet hemma i nya Nations League. Och Janne såg ju fram emot de här matcherna, talade om tävlingsmatcher som var viktiga. Ja, men jag förstår det, och jag gillar upplägget, och det är jämna motstånd som man ställs mot, och jag tror Sverige har en god chans med det fina VM:et man gjorde och sådär. Så, nej, men roligare än de här träningsmatcherna som har varit innan och sådär, och det ska bli kul. Ja, det ska det bli, och det är ju ett EM som hägrar på något sätt om 2 år, och 24 platser står på spel eftersom det inte finns något arrangörsland, och med tanke på att Sverige tog sig ett VM där bara 13 länder från Europa gick, så borde man ju ha goda chanser. Och han vill ju inte sumpa det nu mitt i ett nytt kontrakt, eller hur? Nej, det vore en dålig start helt klart. Nej, men jag tycker chanserna ser goda ut som sagt, med tanke på det fina VM:et de har gjort, att man har kvar samma spelare och bygger vidare på det som har varit här nu. Det blir spännande att följa, och som vanligt får ni allt från fotbollskanalen.se gällande landslaget. Vi drar igång landslagsbevakningen på måndag och kör hårt över hela samlingen.